Hej allihopa. Ska prova nu Gjörde Mervis alkaliska avfettning. Vi ska prova att ta bort flugorna. Ja, vi är rejält med flugor då. Kör vi den här utblandade Gjörde Merve. Ni ser själva ganska mycket. Ganska roligt när det är så här mycket. Vi ser överallt där. Och den är inte körd mycket för att det ska vara så här mycket. Ska vi få det överallt så det blir så bra bedömning vi kan få på den. Här inne. Överallt. Sen har vi ju där också. Jag tar alltid på rutan också. Så får vi. Ni ser här uppe till och med. Det missar vi ingenstans. Så ska vi gå bak på kåpan och kolla. Ni ser här. Överallt. Det var nog överallt, så det brukar jag ta på däcken också. Den är jävligt bra för att få bort allt organiskt. Ungefär. Ska vi vänta 5 minuter så ska vi skölja av det. Man ser så vi har fått det överallt. Inte missat någonstans. Tror vi har fått det. Där vi behöver ha. Som sagt, den är den utblandade versionen. Jag blandar, gör det med RV 500 ml med totalt 10 liter. Så den är inte som den bästa rekommendationen, om man säger. Jag tror den rekommenderade 24,5 liter för att vara som mest utspätt igår med 500 ml då. Jag tror att vi har fått det, vad vi behöver ha det. Men ni ser, det löser ju upp allt. Ska vi bara kolla om det löser upp det? Åh jäklar vad bra. Här är den sprutat. Och här uppe är den sprutat. Ni ser hur det rinner. Jäklar. Jag tror det är snart dags för att skölja av den. Då kör vi på det. Så då provar vi. Allting är borta. Så bra medel är det. Ska vi kolla här då? Kolla där. Jag går vidare.
kolla här borta nu. Till betyget, vi säger 10 stjärnor kan man ge som max. Stella ger 10 stjärnor och jag ger också 10 stjärnor. Det funkar jättebra det här medlet. Sen kommer vi att gå igenom lite andra medel också. Kallavfettningen till exempel till vintern lite mer. Där det just nu inte, ja, det gör inte förtjänt att gå in i det nu. Vi kommer också att låta de här två tösarna vara med i videon lite. De är så suta. Två jaktvovar. Vad säger ni tjejer? Okej. Okay. Ja. Nu får vi nog avsluta den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Tumma upp så att man ser om ni tycker det är bra produkter. Hej hej.